God morgon och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Jag har fått ta mig inomhus idag också. Jag hade så gärna suttit där ute och gjort inspelningen. Och alldeles nyss så var det som fönstret stod öppet så jag kunde höra ett tåg. Och nu har det helt passerat förbi. Jag kan inte känna bara genom ljudet så kan jag då urskilja att det är ett ganska långt tåg med många vagnar. Och jag kan också veta, fastän jag sitter här inne, vilket håll vinden, hur det ligger på. Om det inte ligger på det här hållet så hade jag inte hört tåget. Sommarvärmen får gärna lov att återkomma, kände jag, och ljuset. På något underligt sätt så vi människor, vi påverkas olika av väderlekar. Jag har hört människor som till exempel känner att om våren blir de deprimerade. I mitt fall är det precis tvärtom. Jag är liksom lite som årstiden, att då kommer där kraft. Ni vet, när det, saven reser sig i träden och plötsligt så bara tar blomknopparna sats och bara trycker sig ut. På något vis så mina känslor och mitt mående är väldigt kopplat till väderlekarna faktiskt. Om hösten kan liksom krypa in i mig själv igen och liksom ungefär som att ta på sig en gosig filt och krypa upp i soffan. Jag hade ett fint samtal igår med en nära vän om just känslor. Vi pratade om att gå på vandring i våra tankar, i tankemarkerna. Och vi pratade också om att göra detsamma med känslorna. Att våga vara kvar i dem. Känna känslan fullt ut utan att agera på den. Att våga känna ilskan till exempel när den kommer. Och stå i den som om den vore precis en väderlek. Att oj, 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 nu åskar det och mullrar så det står heligt till, skulle jag säga. Och bara våga vara kvar i den utan att agera ut den. Att för mig så är det precis så att under många års tid nu så har jag stannat kvar i min kropp oberoende av vilken väderlek som har rått. På något vis är så så är det som om, i alla fall jag har fått den här uppfattningen och nästan lärt mig att söka stormens öga alltid. Att stå där liksom i mitten, där det överhuvudtaget inte rör sig alls utan är blickstilla. Och på något vis undvika själva stormen för att jag dras iväg. Och för mig har det blivit istället att
någon enstaka känsla kan vara just som stormen där jag behöver ställa mig i stormens öga. Men annars att faktiskt våga vara med i alla väderlekar. Även när det regnar småspek. Även när det slår blixtrar så att det tar fyr i trädet så att det börjar brinna upp. Att våga för mig, att våga vara kvar i alla känslor jag har i min kropp. Så att de inte längre skrämmer mig. Att jag inte behöver sky några väderlekar i mitt inre. Utan min kropp kan fortsätta att vara mitt hem. Som jag inte måste springa ifrån. Ju mer man är i alla sina väderlekar, desto mer kan man också börja tyda tecknen. Väderlekstecknen. Precis som de som finns ute. Flyger svalorna högt så är det fint väder. Börjar de flyga längre ner, liksom på lägre höjd, då är det regn på gång. Det finns en massa sådana människor som lever nära naturen. Läser av liksom, nu är det vinden så och ljuden prasslar på ett visst sätt i träden. Och det här molnen, det kommer att bli den och den väderlek. Idag ska vi läsa Jesaja. Och det är en väldigt, väldigt kort text vi ska läsa. Men en sak som jag tänker på ofta när jag läser Bibeln, det är att i Gamla testamentet så har både Gud och människorna mycket starkare känsloutringar än i Nya testamentet. I Nya testamentet är det precis som att jag vet inte. Visserligen så blir Jesus arg och så, men jag kan ha fel. Det kan vara min uppfattning som är fel, men jag får känslan av att man ska på något vis söka ett sorts där känslan har blivit lite fel. Det är någonting som ska kontrolleras på ett sådant sätt att det ska liksom nästan vara som allting blir så ljummet. Kan jag känna ibland. Att man ska söka en sorts där stillhet är alltid liksom om jag känner frid då är det rätt. Ungefär så. Om jag går mot fromhet så är det rätt. Alltså så, det är som om det blir lite som att dra ut. Jag vet inte. Det är som om EKG liksom bara går så här. Och på något vis så är det också tecknet på att jag är död. Men i Gamla testamentet så så kan jag ibland känna att människan är mer levande. Det nya testamentet blir mycket livet med Gud och för Gud och i Gud. Men det Gamla testamentet innehåller också livet med människorna. Inte bara tjänandet. Vad det är jag ska göra liksom som en Guds medhjälpare. Utan också de mänskliga relationerna. De som de finns med. Ja, jag upplever det så i alla fall. Det är
Det är någonting jag känner att jag inte riktigt kan. Ja. Det blir en känsla för mig när jag läser Nya Testamentet. Att ibland att jag känner mig på något vis exkluderad. Att jag vet inte hur min personlighet att våga att vara en del av också mina känslor. Att jag vet att jag hittar inte riktigt den i Nya Testamentet på samma sätt. Medan jag kan liksom ibland liksom finna vila i Gamla Testamentet då, texterna där. Den är en väldigt kort del av en text i Jesaja idag. Jesaja 65:1-2. Så här lyder Jesaja 65:1-2. Jag hade svar åt dem som inte frågade mig. Lät mig finnas av dem som inte sökte mig. Här är jag, sa jag, till ett folk som inte åkallade mitt namn. Ständigt har jag räckt ut händerna mot ett tredskande folk som vandrar den orätta vägen och följer sina egna planer. Här är Herren som talar. Fortsätter man läsa sin sammanhang, han är rätt arg. En av de saker som jag tänker på när jag tänker på Gud och Guds vrede när han blir förbannad, riktigt arg. Jag kan inte bli skrattad för någonting, på något vis så känns det, kan det kännas lite befriande faktiskt. Jag tänker att Gud blir arg. Jag tror att det är för att, och nu gör jag en mänsklig jämförelse, vilket jag naturligtvis inte ska göra, för man kan inte jämföra Gud och hans vrede med människor, deras ilska. Men en Gud utan känslor, den skrämmer mig, ska jag vara helt ärlig. Inser jag nu. En Gud utan känslor skrämmer mig. Ungefär som en människa som säger att en annan blir arg. Jag har hört människor säga att de andra blir arga. Och sen har jag sett dem explodera. Av nedtryckt ilska. Det är väldigt obehagligt. Det är obegripligt obehagligt med människor som trycker undan känslor. Och en Gud som inte har känslor, det skrämmer mig. Och på något vis så är det ungefär som att, men det är som att försöka tänka att för det första att vi har ett spektrum där vi kallar goda känslor och dåliga känslor. Och att vi tror att vi kan ha de goda. Oh, jag kan ha glädjen och jag kan ha friden och jag kan ha kärleken och lusten och passionen och längtan. Men jag kan inte ha ilska, jag kan inte ha avund, jag kan inte ha. Som om att jag kan ta bort halva färgskalan i ett spektrum. Bara för att jag tyckte inte, men jag tycker inte om svart och brunt och mörkblått och lila. Jag tycker inte om de färgerna. Jag vill bara ha gult, orange, rött och de vit och de sidorna. Naturligtvis är det som om jag återkommer till att säga känslorna som väderlekar. De har alla sitt syfte. Ibland behövs ett rejält åskväder för att rensa luften. Och det kan också vara en relation att ibland behöver man bli heligt förbannad
Och just när det då bara sker vid vissa tillfällen så är det också som att det blir ett uppvaknande. På något vis är det också, tänker jag, en sorts respons för den andra att säga att okej, vänta lite, hon brukar aldrig bli så här arg. Om hon blir så här arg så finns det nog ett skäl. Vad är det som kräver ett sånt stark yttring för att vänta lite? Och på samma sätt kan jag känna med Gud att han har förståelse och han tar hänsyn. Och så är det emellanåt där man, alltså nu får ni bara skärpa till er. Så är det precis som att han kommer med ett rejält åskmoln för att rensa luften. För att på något vis så tydligt försöka markera att nu är du, ni är helt ute och cyklar här nu alltså. Om jag fortsätter att låta er hålla på så här så kommer han inte vara någon planet kvar. Jag tänker då komma på hur ibland i samtalen jag pratar med människor just om andlighet och Gud. Att man vill ha en Gud som är bara kärlek. Och i den, och när man säger att Gud ska bara vara kärlek så... I den uppfattningen att han kan inte bli, det finns ingen Guds vrede och det finns ingen ondska. Utan han är bara mjukisk gubbe. Alltså lite den känslan att Gud är bara kärlek och att då kärlek innebär att det finns inte ilska, det finns inte vrede och det finns inte ondska som ska besegras. Och för mig så blir det en sorts obegriplig ekvation. När jag tittar mig runt om i världen så kan jag inte... Jag kan inte anamma den tanken om att ondskan inte finns och att inte vrede behövs. Och här är det på något vis en som texten fortsätter och han är arg. Gud här. Jag hade svar åt dem som inte frågade mig. Lät mig finnas av dem som inte sökte mig. Här är jag, sa jag, till ett folk som inte åkallade mitt namn. Ständigt har jag räckt ut händerna mot ett träskande folk som vandrar den orätta vägen och följer sina egna planer. På något vis så är det ju så att det är kärleken vi inte väljer. Om vi inte väljer Gud så väljer vi något annat än kärleken. Och kärleken är det enda som ser till allas bästa, inte till bara ens bästa utan var och en. Så för mig är det på något vis en trygghet. Att Gud, han är lite som en kropp, tänker jag där. Att när vi inte tar hand om våra egna kroppar så signalerar den först med små saker. Väldigt liksom subtilt att samma åkomma återkommer eller att jag blir förkyld hela tiden. Eller alltså så, där kroppen på något vis visar att din motståndskraft har liksom börjat sänkas här. Sen börjar signalerna i kroppen att bli allt starkare.
den liksom börjar signalera allt starkare att vänta, alltså du tar inte hand om mig, jag mår inte bra. Tills kroppen bara exploderar på något vis. Jag bara, så ja. På något vis så kan jag känna samma sak med Gud. Att, och det gör, och min kropp till exempel, den signalerar inte för att den vill vara elak mot mig. Den sänder ut signal om att jag har ont här eller jag är extremt trött eller jag är förkyld hela tiden för att den vill vara hel och frisk. Kroppen är ungefär som Gud. Den är helt accepterande. Och den vill bara vara hel och frisk och tjäna mig på bästa sätt. Och så negligerar jag den på olika sätt. Och samma sak med Gud. Han är som kroppen, helt så accepterande och vill bara att vi ska vara hela och allting ska, vi ska fungera som en kropp. Och då måste liksom var och en också ta hänsyn till att ja men, bort i det ena landet där, ni kan inte skita i det landet där borta. Släpper ni ut skit i ert vatten där så hamnar det också där. På något vis så försöker Gud, tror jag, ungefär som kroppen att först säga till lite sådär, hallå, stopp. Det här är inte bra. Det här leder till det här. Och sen så lite mer tillsägelse tills han slår näven i bordet ungefär. Så, alltså nu måste det bli en konsekvens. Alltså. Därför blir det inte en konsekvens nu så dör kroppen. Jag tänker att vad Gud försöker göra det och rädda människan. Om vi inte blåser vår planet i 1000 bitar så kommer planeten att överleva. Den överlever ungefär som dinosaurierna för flera hundra miljoner år sedan. De försvann men planeten var kvar. Planeten blir kvar, det är mänskligheten som försvinner. Livsformer kommer att vara kvar som klarar av att leva i de förutsättningar som vi lämnar efter oss. Gud försöker rädda människan. Hon ska få lov att vara kvar. Det är min upplevelse. Så tack Jesaja för att du också vågar ge ord på Guds vrede. Det kräver mod, tänker jag, att också våga vara rösten för det. Så tack för idag, så ses vi förhoppningsvis imorgon.